Det är som sagt tätt mellan given, onsdag match igen, Malmö hemma, och nu har det ju varit en liten tendens den senaste tiden, Henrik Schneider, att första halvlek har varit lite knackigt och sen har det gått bättre andra. Hur snackar ni om det här inför onsdag nu? Nu ska vi försöka ändra på givetvis, och det är viktigt att komma in i matcherna på ett positivt sätt. Och som det har sett ut nu så har vi byggt upp en uppförsbacke som vi har rätt ut ibland, och, men det gjorde vi inte senast, det gick en chans där. Så att, det är självklart så att vi får vara på tårna när matcherna drar igång. Det är klart att det är ju dumt att ställa frågan varför det har blivit så här, för hade du vetat det så hade det inte blivit så här. Men hände någonting i paus då som har gjort att ni har kommit ut och varit mycket mer tända i andra halvlek? Nej, men på olika sätt kan man ju se på det. Jag tycker som mot H43 spelar vi ett alldeles för dåligt försvarsspel, och det var det som var orsaken till att vi kom under. Och nu sist mot Kristianstad så var det anfallsspelet som inte var bra i första halvlek. Vi får ju lite tid på oss i paus och prata igenom de sakerna och rätta till fel. Och på sätt och vis lyckats och reda ut saker och ting till det bättre i alla fall. Så att, men å andra sidan så måste man ju vara förberedd på alla de här faserna och göra det bra från början. Så att, vi har lite att jobba med det. På onsdag som sagt är det Malmö hemma, och sen är det två matcher ytterligare. Man brukar alltid prata om måste-matcher, men det är viktiga poäng som är kvar innan säsongen, eller ja, innan juluppehållet. Det är klart att det är, och precis som när man spelar bra så kan man inte leva på gamla meriter, och så får man heller inte ta med sig negativa insatser eller förluster där som vi har haft nu då i sista här i Kristianstad. Så att det gäller att analysera och gå vidare och gå in i nästa match med de förutsättningar som är. Då önskar vi två bra halvlekar på onsdag. Tack så mycket.